jag har. Jag har allting utom medipacks. Nej, jag har haft Jag såg att du bara, hurr, medicpacks, bla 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 bla. Sen var jag bara, oh. Lars, jag ger dig några medicpacks. Intro. Ja, nu är jag fullt. Ja, jag sticker. Nu är jag tillräckligt med medicpacks. Kommer du? Jag kommer. Nej, du kan inte. Det är någon som sprattlar här nere. Du tog med. Hur det? Ja, fast den försvann. Klipp i tjuta och... Var beredd på vad som helst. Washington Station, where the fuck are the trains? What the fuck are the trains? Wait, come on, give me a hand. What? What for? This is a train yard. Get one of these spare trains, we're gonna get. Look around for the engine. Oh, man, we don't have time for this shit. Train assembly incomplete. Please attach engine and fuel car before initiating departure sequence. Det var du som gjorde det. Nu snurrar vi runt här. Jag har moonwalk i hög grad. Ja. Jag fick bara frågan om mat just men. Ja, vi spelar ju inte. Nej. Position. Yeah, Carcello. Only thing moving. All right, understood. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup. This is gonna be tricky. Woohoo! Är du beredd? Du, är du med? Oh! Nej, akta på! Du kom då! Jaha, jag tror att det där var du, Arvid. Jag tror att det var du som stod där och sköt. Jag tänkte bara, ja. Jag stäger här inne från tågvagnen. Kommer du? Ja, jag är på väg. Kan man gå in till mig? Det ser ut som en liten restaurang. Trevlig liten mysig restaurang. Det där är du. Carver. Can you tell me anything about Ellie's disappearance? Right now? Where was she last seen? Is there a chance she's alive? We were at the keyhole station. She was shocked out to some secret coordinates she'd found. Then we lost contact. Man, she's got grit. I imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet. Yeah. Yeah, come on. Here comes the count. Step on my feet, you. What are you doing? Quick, get the bigger one and just pull over your head. Me down. Stand on my leg. Do the thing that you want to do.
Jag tror att vi ska framåt. Akta, akta, akta! Up a name. Danny killed him and his mother. Sorry. His face is destroyed. Yeah. Don't be. We're not friends. Thanks for the rescue back there. Try harder next time. Carver, Isaac, are we again? Yeah. Good. We're almost there. Get your asses to the bridge. Get your asses to the bridge. Jag ska ha dem arsle i såna här spel. Kom med ditt arsle till bryggan. Hej, ska vi spela lite schack? Ett parti schack? Yay! Oj! Oh. Recorded message playback. Hey, look, I'm on patrol, make this quick. Inte heller! Hey! Jag tar över slag. Förlåt jättemycket. Jag tar över slag. When are you coming home? Ja, men nu är det för långt bort från Micke. Okay. Nu då? I love you, Dad. Lite närmare. Är det inte framför mig? Jag är på sidan. Är det bra nu? Tillräckligt. I gotta go. Bra. Men vart ska du? Ja, vänta. Här är den där. Ja. Yeah. All right, everyone, listen up. 13 days ago, Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shock to an uncharted plant. Är det dusch? Ska vi ta en dusch? Är det någon där? Jag vill gå på toa. Our number one priority is finding and securing Agent Langford and her team. Jag önskar man kunna hoppa. Ja. Det här är en sån här... telefonström. Woohoo! Hej, här ska vi. Hit ska vi. Ja, jag ser. Hallå. Yes, I'd like to unlock... Oj! Hej, vi tog oss rätt. Ja, men det liksom bara gick once. Ja. 15 seconds to target. Standing by to D-shot. All right, people, we're going in blind. Stay tight on that exit vector. Rosen, count it out. Exit beacon locked. D-shocking in 5, 4, 3, 2, 1. Hey, what the hell is that? Moon. No. What's left of one? Frozen! I see it! Oh, dodge! And dodge. Graveyard. This place is a junkyard. More like a graveyard. Any signs of the ship? More like a graveyard. I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're sovereign colonies warships. You serious? Be over 200 years old. Wait, I'm getting something. It's an SOS coming from that ship dead ahead. The CMS Roanoke. It could be Ellie. Yeah, let's hope so. All right, Rosen, close to 500 clicks. Aye, sir. Yes, this one will go up on there. Lights. The beacons? Hang on. Something. No. My
Rosen, get us out of here! Collision warning. Brakes for impact. I can't. Doorway. When are you giving the orders? Since somebody else has a fucking plan. Look, I'll explain as I go. Carver, where can I find an EVA suit? Carver, down that way! Hjälp mig, dra den! Då? Men sikta, håll in F och så dra den här bilen. Hjälp mig! Jag försöker. Fattar du inte? Gud, så jaha! Man ska styra! Ja, jag fattar det inte heller. Vi bara, I can't slow it down! Try to steer towards me! I can almost reach you! Whoa! Mine! Mine! Oh! No way. Isaac, where are you? I'm coming. What? Just hang on. What? Nej. Hey, vad gör du, Armin? Men det var inte tänkt. Nu måste vi börja om igen. Skit på dig, Lars. Skit på dig själv. You. Whoa. Mine. Vad gör du då? Va? Vad gör du då? Mine! Mine! Men hänga Lars! Jag åt ju godis! Vad gör du? Vad är det du gör? Hej, håll in. Men varför? Det där var inte jag. Det var jag. Jag vet.
Mine! Mine! Whoa! Mine! Mine! Lars! Ja, du är sämst. Mine! Mine! Men jag är nåt... Vad var det där då? Jag nuddar inte... Mine! Mine! Men vad? Jag var... Kom igen! Men jag nuddar ju ingenting! Vad? Jag nuddar ingenting, seriöst! Jesus, let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah, yeah, you think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so. Gick det? Var ska vi? Tryck B. Man ser här. Bra, vad läskigt att vara ute i rymden alltså. Oh, God, it looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside. Jag tror det här. Press alt. What? Successfully made it. Well, we've got air and dust. Any sign of Ellie? No, looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on. Har du bråttom med det? Nej. Hey, lugn. Vad gör du? Slog du någonting? Okej. Vi ska dit bort. Let's run! Vi ska ha lite ammo. Hey! Det är jag som får göra alla magic stuff. It's getting hard to breathe. How much longer? Yeah, we're working as fast as we can. Mark's really pale. I can't stop the bleeding. Shit. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here and give me a hand. Titta på dig. Man gör det här magic stuff. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke. Send me the coordinates. I'll go check it out. Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order. Ska ni här för trappan här? Tydligen. Steg. Nej, det är inget. Hey, I got something. Yeah. Jesus. I thought man can be. Oh, I just leak. She's like kind of a funeral. Kolla. Why do you say that? Blood stains on the wall are head high. The leak, sister. That's no good. Oh, there.
vi går härifrån. Progress saving. Dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine. Can we cut through it? No. It's too thick. But it might cycle open if I can power it up. Vi ska dit, men... Ja, nu fattar jag. Jag tror vi kan göra något här uppe. Det finns inga roligheter. Ja. Nej du, ta andra sidan, där fanns det ammunition. Nej men du Lars. Nej, jag tänkte bara, vad är det för skugga som springer kring där? Nej. Ja, men alltså titta, den här då, ska det säkert gå igen. Oj! Var jag hittade då? Jo, det var... Ja, men du, det är ju en sån här som sitter fast. Oj, förlåt. Nu måste jag bara hitta nästa. Sätt den här in. Yay! Här! That did it. And there's a bench on the same circuit. Nej, vänta. Bench? With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one. Yeah, just smart thinking. Lugn. Hur gör man för att skjuta både upp då? Hur skjuter man den andra? Hej Lars. Hur skjuter man den under? Du klickar på scrollen, då skjuter du mig under. Det är ganska blodigt här. Nej, här har det bara varit folk. Inget. Här var det kul. Jag är inte i rummet! Ta dem bara! Hey guys, we're in trouble. What is it? What's going on? I just got jumped by what's left of the crew. What? No one could have survived out here that long. They didn't survive. They got turned into those things. What? Okay, what do we do? You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs. You got that? I said you got that! Yeah, okay! Ta det lugnt ner i Lars. Så kom igen! Jag bara skriver!
Hej, du, här kan vi gå in. Sa jag att de var här? Ja, jag trodde det inte. Jätta, han är här. Oh!